Hej Madeleine. Hej Johan. Hur är läget? Det är bra. Ja. Själv? Jo, det är fint. Kul att se dig igen. Nu var det inte så himla länge sedan, men alltså, det var ju något år sedan i alla fall. Så där. Du är ju gammal student också då. Vi kör ju den här linjen och intervjuar lite studenter som har gått vidare i arbetslivet för att titta lite vad ni håller på med. Vad gör du nu? Jag jobbar på Sinch, på ett företag i Kalmar. Det är väldigt mycket jag jobbar hemifrån nu med remote i coronapandemin och det här. Så det har varit väldigt spännande att göra det. Men vi hann ju göra det en stund under studenttiden med, eller vad ska man säga. Ja, just det. För Tänkte ni in i det sen. körde lite. Ja, var det till och med som så att ja, just det. Du gick ut precis. Du hade gjort exjobb och så där precis när pandemin drog igång, va? Så du fick testa på att vara distansstudent. För du är ju campusstudent annars, eller var campusstudent och läste Precis. i Kalmar. Precis. Och du har inte läst webbprogrammerare, utan du har ju läst utveckling och drift av mjukvarusystem, den utbildningen som man kan säga att vi har tagit den utbildningen och så har vi slagit ihop den med den tidigare webbprogrammerarutbildningen och så har vi skapat den nya webbprogrammerarutbildningen. Så de studenter som läser nu får ju lite av det ni hade och ganska mycket av webbprogrammerarbitarna då. Berätta lite, vad fick dig att söka in till utveckling och drift av mjukvarusystem? Alltså när man hör det så här, vi pratade jättemycket om den där titeln, liksom, utveckling och drift av mjukvarusystem, låter det för tråkigt? Där. Men vad fick dig att fastna? Ja, men det var, för det första så hade jag ju inte så mycket erfarenhet av datorer innan, utan jag var intresserad av att plugga vidare och byta karriär egentligen. Och då var jag på en mässa, en IT-mässa, där de presenterade mycket om AI-robotar och sådana här saker. Och då insåg man ju snabbt att dataprogrammering är ju framtiden. Så det var egentligen bara in och läsa på Linnéuniversitetets sida om vilka program som fanns tillgängliga. Av de treåriga programmen som jag var intresserad av en kandidatexamen då, så var ju det här ett av dem. Men det föll mig i god smak vad som stod om det och jag tyckte det lät spännande och intressant. Och jag menar, idag är jag jättetacksam för att det var både utveckling och drift, att man fick se båda sidor. Så det tycker jag är jättebra. Och precis, och ni har ju fått mycket av de bitarna som ni fick, det har vi plockat bort. Och det har vi egentligen kanske inte plockat bort för att det var kunskap som man inte behöver ha, utan dels så har vi tappat kompetens hos oss inom det här området. Du har ju medarbetare som tidigare var lärare till dig också. Men framför allt så har vi då sett att ja, men just de här rena driftsbitarna, att sätta upp de här miljöerna, de bitarna, de har vi ju släppt lite och fokuserat lite mer på utvecklarens roll då i driften, att kunna utveckla moderna applikationer som körs i de här typerna av miljöer. Men vad jobbar du med mer konkret idag? Är det mycket programmering, utveckling eller har det blivit mer drift, underhåll? Vad hamnade du liksom i det här? Jag sitter som utvecklare så det har varit väldigt mycket fokus på att utveckla inom Java. Och den applikationen som jag sitter och jobbar med just nu har vi inte jobbat så mycket med pipelines och som continuous development och sådana grejer. Men övriga på Sinch så gör de ju det väldigt mycket och det är på gång inom företaget. Det växer hela den anamman. Så jag tycker det är jättebra för utvecklare att få komma in i den biten hur man kan deploya en applikation på det sättet med pipelines och få till en bra pipeline som inte stör arbetet utan det ska ju underlätta arbetet för oss programmerare liksom. Ja, men vad spännande. Så det blev mycket utveckling då. Ja, jag trodde Ja. nästan att du satt mer på den andra sidan, men jag har lite dålig koll. Sinch också, vi ska säga det. Vad Sinch gör, och jag ska inte fråga dig, jag sa det här tidigare. Jag kan försöka berätta vad Sinch gör, för jag känner ju till dem lite i och med att de håller till i Kalmar. Och det är kanske fler som gör. Det har skrivits ganska mycket om Sinch i media, ett företag som expanderar mycket, har gjort mycket uppköp senaste tiden. Är man lite aktieintresserad och sådär så har man säkert full koll på Sinch. Men kort och gott, om man ska göra det väldigt enkelt för sig, så är det ju ett kommunikationsbolag där fokuset ligger på att skicka sms eller på något sätt tillhandahålla en plattform så att andra företag kan skicka ut sms, inte bara i Sverige utan i hela världen då, som jag förstår det i alla fall. Kan det vara rättvist beskrivet? Ja, men det tycker jag. Och vi expanderar ju även med röst och video och sånt med, så att plattformen växer hela tiden.
Som du säger, med uppköp av nya företag. Ja. Du vet inte hur stora ni är så här, hur många liksom. Och nej, det vågar jag inte säga. Nej. Det som du säger, vi har växt så snabbt på sista tiden här nu, så det, vi är väldigt många, vet jag i alla fall. Ja, precis. Ja, men precis. Det, då får man gå in och läsa på sins.se om man skulle vilja veta det. Jag tänker så här, okej, okay, så att hur upplevde du din tid som student? Och det var ju en tuff period, men jag ångrar ju ingenting idag. Jag menar, jag har två barn i yngre åldern, så det är många som har gjort uppoffringar i min närhet som har fått hjälpa till att passa barn, och det har varit många sena nätter, men jag tycker att det har varit värt det. Men jag menar, jag hade lite arbetslivserfarenhet och visste vad som krävdes för att plugga egentligen, så att för mig var det aldrig något alternativ annat än att det här ska gå. Och du, under din studietid, det var inte så att du bara fokuserade på studierna heller, utan du anmälde dig faktiskt som amanuens och SI-ledare. Och, så du har ju varit engagerad också, inte bara i dig själv utan i andra studenter, och då kanske främst i yngre studenter. Mm. Och berätta lite det här SI-ledare, för det är någonting som man kan börja ansöka till här nu, eller våra studenter kan börja ansöka till att bli SI-ledare. Vad är det och vad kände du att det gav dig? Dels hade vi ju den här korta lilla kick-off-utbildningen för SI-ledare då, där man fick väldigt mycket erfarenhet inom ledargrupper och hur man kan styra samtal och intresset hos studenter. Och även, vi är olika individer och vi lär oss på så många olika sätt. En person lär sig på det sättet och en annan lär sig på det sättet. Och då försöka få studenterna att hjälpa komma fram till vad är det som är ett bra inlärningssätt för mig. Och jag själv såg det även som en stor erfarenhet att få möjligheten att lära mig mer och plocka erfarenhet. För när man sitter och förklarar för någon, man får en helt annan blick på det. Man kanske måste vända och vrida på det på ett annat sätt än man själv tänker. Och då ser man det på ett annat sätt och då plockar man med sig det på egen hand också. Eller vad ska man säga? Mm. Och just där att det var tufft att plugga med små barn, men jag tråglade och det gick. Och jag vill visa liksom att möjligheten är där. Det behöver inte vara ett hinder, liksom, utan det går. Mm. Ja, och exakt. Och det pratade vi, hade ju den här intervjun förra veckan med skolplattformen, och ett av tipsen som jag för mig Erik skickade med där, det var ju just det här att se till att lära andra. Du lär dig absolut bäst på att lära andra, och det ligger väldigt, väldigt mycket i det. Man får få mycket extra och få mycket tillbaka också av det där. Du var amanuens också, alltså handledare i några kurser. Vilka kurser var det? Det var Java, nu kommer jag inte ihåg vad den hette. Men det är motsvarande objektorienterad programmering i Java, för årskurs 1-studenter då. Precis, och sen hade vi de första med molnbaserat, nu kommer jag inte ihåg heller. Systemadministration 1 kanske, eller något sånt där. Ja, 1 och 2, systemadministration 1 och 2. Ja, precis. Och det är ju också någonting som vi kommer öppna upp nu för att ansöka och vara handledare. Och det var ju lite välmodigt, tyckte jag, att vara både liksom SI-ledare och amanuens handledare. Det är ju många timmar som går där. Jag skulle väl kanske rekommendera att man satsar på ett av de här då, och liksom fokuserar på det så att det inte blir för många timmar i veckan. Vi försöker låta de här uppdragen ta kanske runt 4 timmar i veckan eller någonting. Det kan vara vad man orkar med. Man får inte lägga för mycket fokus på det där, för då hinner man inte med sig själv till sist. Nej, precis. Det ska vara fokus att man själv känner att man klarar av studierna och så. Så det ska inte ta den tiden. Mm. Men som sagt, man lär sig väldigt mycket genom att hjälpa andra och engagera sig i det med. Mm. Och man fräschar upp minnet också från när man själv läste kursen. Ja, precis. Med. Det är också en grej att det kommer med ett års förskjutning så att man får liksom och ytterligare en repetition på det där. Precis. Och ofta så har jag märkt, och jag vet att i alla fall på webbprogrammerare så passar det ganska bra att de som är SI-ledare, då får de sätta sig in, eller det vill säga amanuenser, får sätta sig in i JavaScript igen. Och helt plötsligt efter man har varit det, då kommer det liksom fortsättningen på det där. Så att då har man liksom ett litet försprång så där också. Så att det kan finnas en liten bonus där inbyggt också. Precis. Sen, det är ganska trevligt på de passen också. Man pratar med, man bygger upp ett kontaktnät också. Absolut, det ska man inte glömma bort att det är faktiskt en viktig del i studierna, och det är ju lite, tyvärr är det lite svårare, eller så här, för campusstudenter så är det lite svårare just nu eftersom allting körs på distans. Å andra sidan så tror jag att många blir väldigt duktiga på att bygga distans, eller kontaktnäten på distans också. Vi kommer försöka satsa lite extra på det till hösten, att verkligen se till att alla har möjligheten att få ett bra kontaktnät, för det är viktigt. Mm. Bra.
Ja, och då gick ju bara dina studier, det bara gick ju som smör rakt igenom de här 3 åren. Och sen så står du där, en pandemi över dig. Hur gick tankarna liksom, nu jag är färdig, jag ska ut, jag har barn, jag har liksom kostnader. Hur gick tankarna i det läget? Precis, jag tror att paniken har nog kommit inte bara 1 och 2 gånger utan den dök nog på flera gånger. Det såg ju väldigt bra ut innan, för vår del innan pandemin kom, och sen bromsade de flesta företag. Ja, och det var ju verkligen, alltså verkligen precis där i maj någon gång, precis när alla började liksom, så bara nej, stopp, alla precis. Drog i handbromsen. Man hann då få in och prata med några företag och sådär och var intresserad av att gå vidare, men när man var där och skulle skriva kontrakt liksom bara nej tyvärr, vi får vänta lite. Men då var det ju som sagt en av mina tidigare lärare som nu är min medarbetare då, som tipsade mig om att Sinch sökte plats, och jag hade turen och fick den möjligheten att jobba för Sinch. Mm. Det var skönt. Ja, det, och jag, min upplevelse är ändå att det var ju många som var i den här kaosiga situationen av er som gick ut där, men det har väl gått relativt bra för de flesta, har väl hittat något, eller hur är det din känsla som kanske är lite mer initierad i gruppen? Ja, men de som jag har mycket kontakt med, vi bildade ju som sagt en liten studiegrupp, det blir ju ändå så på campus när man sitter och pratar. Vad jag vet så har alla fått jobb inom yrket liksom, och trivs och har det bra, så att ja. Absolut. Och det vände ju väldigt fort därefter sen, alltså det, efter sommaren sen så var det ju fullt blås igen, och nu tycker jag när man lyssnar runt så hör man att alla behöver folk överallt, liksom det finns möjligheter nu igen. Så att, ja, det känns som att det digitala och det här med datorer, det har bara ökat i pandemin istället när allting blev remote, det behöver finnas. Alla inser att nu måste vi digitalisera, nu har vi inget val, det är bara att köra på. Liksom. De pratar ju om att ja, men vi gick 3 år framåt i digitaliseringen. Liksom. Precis. Då kommer du ut, att börja på ett företag. Det är en stor grej. Man ska ju in, det är nya kollegor, det är liksom, det är jättemycket liksom så här. Och så kommer du ut och ska börja på ett företag, och det finns egentligen inte mycket till ett företag på plats då, antar jag. Eller hur var den övergången? Eftersom vi satt och hade remote på studietiden sista perioden, så var ju inte det här remote-arbetet speciellt mycket skillnad. Men det var ju svårt, man förväntar sig då när man kommer in i ett nytt företag, det är nya rutiner, allting sånt där. Man räknar med att få stöttning och hjälp där. Men då tänker man, shit, hur ska det gå när det inte ens finns någon? Jag kommer sitta ensam i min lilla bubbla. Allting är ner. Man kan inte liksom så här sträcka sig och peta någon på axeln. Utan, hallå, hur får jag hjälp och stöd? Så liksom. Men alla har ju varit medvetna om det. Alla hade ju gått hem. Kontoret var ju nedstängt när jag var inne. Eller i den anställningsprocessen som jag gick igenom då. Så att alla har ju varit medvetna om det när man blev anställd och vilken situation det är att komma ut som ny och så remote i den här situationen. Och verkligen stöttat och hjälpt då. Johan Öbrink skickade med en sak som han tyckte att alla juniora utvecklare ska på något sätt kräva nästan när man kommer på ett företag, och det är att man ska få någon mentor på något sätt. Hur såg den biten ut för dig? Och jag kan tänka att det blir extra viktigt i den här situationen som du hamnar i. Precis, jag behövde aldrig be om någon mentor, det var utsatt åt mig redan när jag började, så vi var tidigt presenterade för varandra och han har i princip hjälpt mig så fort jag har behövt hjälp, så har han nästan släppt allting och liksom se till att jag får den hjälp jag behöver för att komma igång och bli bekväm i företaget, även bekväm i min roll som utvecklare i det här. Så att, det tycker jag absolut, en mentor är jätteviktig och det behövs för att kicka igång. För det blir ju en ny backe, eller vad ska man säga, när man börjar jobba. Man har en backe att ta sig igenom studierna och sen kommer man in på ett företag. Ja, men då är det en ny kulle att ta sig över liksom. Mm. Och man behöver hjälpen. Vad känner du att du inte var förberedd på från skolan? Vad känner du? Fasen, det där var ni ju inte riktigt jättebra på att ta hand om. Alltså det där skulle vi liksom kika på. Jag vet inte. Det var svårt att säga. Jag kände mig faktiskt ganska förberedd när jag började jobba, och det vet jag även en del kollegor sa att de tyckte att jag verkade vara för bra förberedd. För alltså, utveckling och drift har ju varit väldigt bra på det sättet. Man har fått jobba mycket, prova på olika arbetssätt liksom. Men vad ska man säga? Vi satt på campus, man hade ju teamkänslan också och den kom man ju också in i där. Det är väl mer liksom att man helt plötsligt är beroende av andra. På studierna så är det väldigt mycket
själv. Det är ditt individuella arbete som bedöms. Det är du som individ som gör allt arbete. Men när du kommer ut i riktiga världen, som man säger då, då är det helt plötsligt team. Och vissa företag är fortfarande indelade i olika avdelningar. Och du sitter som utvecklare i ett hörn, operations i ett hörn. Och då måste man snacka och prata med varandra där och parera in beroenden på de olika teamen på det sättet då. Mm. Men ja, just det. Och till och med kanske med kollegor som inte riktigt pratar samma språk vad det gäller liksom teknikstack och så här. Man kanske har helt olika bakgrund på de bitarna. Precis. Vi pratar ju mest bara engelska inom företaget. Ja, det är även också en del. Ja, som, ja, men man sitter lite överallt idag. Mm. Det är inte lokalt liksom, utan man är spridd lite överallt här och där. Och, men det är kul också. Jag menar, engelskan är ju väldigt mycket av språket i det här redan innan. Så att... Ja. Precis. Och känner du, ja, nu har du har suttit där i, oj. Snart ett år. Inte riktigt än, men snart. Nej, men hur känns det nu då? Känner du att nu, ja men nu, jag är inne i det här? Eller är det fortfarande det här att man känner sig som den nya? Eller när slutar det, tror du, i så fall? Och det var en bra fråga. Ja, men jag kände mig definitivt som det nya upp till ett halvår. Liksom, när man bara så här, lite osäker på allting, saker och ting funkar. Man nämner namn och man har inte en aning om vem det är. Eftersom man inte träffas då på kontoret heller. Liksom, så att det blir en lite sån udda känsla. Men annars så känns det bra. Men jag menar, det är ju som att sitta. Man lär sig hela livet i den här. Det kommer nya tekniker. Jag har testat flera olika nya språk sen jag började jobba med, och som sagt nya tekniker har man testat. Och så att man fortsätter ju att lära sig hela tiden, så man får inte tappa det här med sugen att lära sig nya saker när man kommer ut i arbetet. Hur ser en dag ut för dig? Ja, men jag börjar väl klockan 7 på morgonen när jag har lämnat barnen på dagis och sådär. Och sen sitter man och jobbar en stund, och sen har vi daily stand-ups vid 10. Och då går vi igenom om vi har några problem och vad planen är framöver. Och så kan man snacka ihop sig en snabbis där ifall det är så att man behöver diskutera någonting extra. Man behöver någon bollplank och bolla idéer, eller om man har kört fast eller någonting. Och det gör ni varje dag i ditt team, eller är det också mellan teamen, eller hur ser den biten ut? Det här är ett litet mindre team som vi sitter i. Som är indelat då enligt olika microservices på tjänsten och plattformarna. Sådär. Så det är bra att det inte är för stort, för då tror jag det tar väldigt lång tid. Och just nu när man sitter i den här remote-situationen, man vill ju ha socialt, det sociala saknar man just. Att de här DS-mötena idag går väl åt lite till att prata av sig lite också. Så att det inte bara arbete man pratar, men det är skönt, det behövs. Men det är bra. Det känner ni varje dag, sa du? Ja, det gör vi. Hur lång tid tar de där ungefär? Ja, men det är en kvart, ja, brukar de ligga runt. Väldigt kort och koncist. Ja. Ja, men precis. Det ska inte störa, för det värsta är ju om man har kommit upp i ett workflow och sen, nej, nu är det möte, nu ska man hoppa in där, och så blir man störd och så vet man inte riktigt vad man höll på med när man kommer tillbaka. Ja. Och sen efter det, då är det bara att sitta och jobbar ni med issues, krav, vad ska du göra, när ska du göra, hur jobbar ni med det? Ja, men vi sitter och jobbar med tickets lite mer som en, ja, men kanban board kan man väl säga. När man har tickets så flyttar de i olika kolumner, så att sen finns det en beskrivning på de här ticketsen vad det är man ska göra, och man har väl kontakt med vad ska man säga, product manager och lite så, som berättar vad det är som ska göras och vad behovet är. Och sen har du ju ganska fria händer som utvecklare att lösa det här problemet på det sättet som du tycker är, anses vara bäst, eller vad ska man säga. Mm. Och det finns ju många sätt att lösa de här problemen på. Ja, men det är väl lite så. Det är bra att ha den här ticketen och just att kunna flytta den i olika kolumner, för då ser man att man gör en progress, man får snabb belöning tillbaka. Liksom, att nu har jag gjort någonting. Hur stor är en ticket? Kan du ge exempel på vad en ticket skulle kunna vara? Alltså, är det, gör ett inloggningssystem, eller är det typ ändra färg på knappen? Eller är det, alltså... Ja, men precis. Det kan ju variera väldigt mycket. De är ju aldrig så stora som att göra ett helt system, utan då blir det indelat i subtask som vi kallar det då. Men det kanske är en eller två dagars arbete på en ticket kanske, ibland mer. Ja, lite så. Vi sitter ju lite indelade i UI, eller frontend och backend i teamet med. Och där är ju också väldigt olika. De håller på att
och göra om lite saker. Så att där är det väldigt mycket så här, gör om tabeller, scheman. Ja, men det ska vara användarvänligt liksom. Och, och backend kan det ju vara med att skapa ett API för det här. Och, ja, lite så. Ja, men kul att höra. Spännande. Madeleine, det har varit trevligt att prata med dig. Detsamma. Och jag har hört att vi tappade dig i Kalmar, gick ett rykte. Vad tar du vägen? Jag kommer flytta till Norrköping. Det blir ett ganska stort kliv, men jag flyttar till en kompis med, det har med hobbyn att göra, med hästarna. Så jag flyttar närmare mina kompisar med hästar. Och du får jobba kvar på Sinch. Ja, vilket jag är jätteglad för att det gick att lösa. Man har ju blivit mer öppen nu när man ser att det funkar att vara effektiv och jobba hemifrån och remote. Så att de var väldigt öppna för att låta mig vara kvar och jobba hemifrån från Norrköping. Ja, och jag skulle ju, om jag bara får dra till mig en gissning, så hade det varit för ett år sedan, eller två, då hade det inte den möjligheten funnits, tror jag, på samma sätt. Men det är många som har ändrat uppfattning just nu med distansarbete. Så att, det gör ju att det öppnar ju en fantastisk marknad också för alla våra distansstudenter, att oavsett var man sitter så kan man kanske inte behöva leta lokalt längre, utan man kan faktiskt leta nationellt och kanske snart internationellt också. Precis, och det har jag ju hört när man pratar om rekryteringar också, att man kommer att titta utanför det lokala kontoret som söker platser med liksom, så att man behöver inte känna den platsberoende längre, utan är det ett jobb som är intressant så bara go for it liksom. Precis, ja, men jättebra. Vi tar de slutorden tycker jag, och så önskar vi dig all lycka i Norrköping. Ja, tack detsamma. I Kalmar får jag säga då. Ha det så gott. Hej då. Detsamma. Hej då.